Varje natt sover jag i min chefs hus. Ingen på jobbet vet det. Det är min största hemlighet. Jag heter Emilia. Jag är 25 år gammal. Jag arbetar på ett stort kontor i staden. Min chef heter herr Andersson. Han äger företaget. Alla är rädda för honom. Han bär dyra kostymer. Han talar med en stark röst. När han kommer in i ett rum blir alla tysta. De sitter rakt. De tittar på sina datorer. Ingen vill göra ett misstag framför honom. Men jag känner en annan sida av herr Andersson. Varje dag klockan 5 stänger kontoret. Mina arbetskamrater tar sina väskor och går. Några pratar om filmer. Några pratar om middag med sin pojkvän eller flickvän. Sedan frågar de mig, Emilia, vad ska du göra ikväll? Jag ler alltid och säger, inget speciellt, jag ska bara gå hem. De tror mig. De tror att jag går tillbaka till en liten lägenhet. De tror att jag äter middag ensam och tittar på TV. Men det är inte sant. Jag väntar tills alla har gått. Sedan står jag tyst nära entrén. Några minuter senare stannar en svart bil utanför. Det är herr Anderssons bil. Jag öppnar dörren och sätter mig i bilen. Han tittar på mig och ler. Inte det kalla leendet han har på kontoret. Ett mjukt och vänligt leende. Hej Emilia, säger han. Var din dag bra? Ja, herr Andersson, svarar jag. Sedan lämnar vi staden. Vi kör till hans stora hus i ett lugnt område. Där lagar vi middag tillsammans. Vi äter tillsammans. Och på natten sover jag där. Kanske tror du att jag är hans flickvän. Men det är jag inte. Herr Andersson är 55 år gammal. Han är gammal nog att vara min pappa. Så varför bor jag i hans hus varje natt? Varför döljer jag det för alla? För att förstå det måste du veta vad som hände tidigare. För 2 år sedan kom jag till staden från en liten by. Min by låg långt borta. Det fanns inga höga byggnader där. Inga stora kontor. Inga rika människor i kostymer. De flesta arbetade på gårdar. Min pappa var bonde. Min mamma stannade hemma och tog hand om familjen. Vi var fattiga, men vi älskade varandra. Jag ville hjälpa dem. Jag ville tjäna pengar och skicka dem hem. Så jag sa till mina föräldrar, jag ska åka till staden. Jag ska arbeta hårt. Jag ska ta hand om er. Min mamma grät när jag åkte. Hon höll mina händer och sa, var försiktig Emilia. Staden är inte lätt. Jag vet, sa jag, men jag klarar det. Jag kom till staden med en väska och väldigt lite pengar. Efter några veckor fick jag ett jobb på herr Anderssons företag.
Jag var bara assistent. Lönen var låg, men jag var stolt. Jag hade ett riktigt kontorsjobb. Jag hyrde en liten lägenhet. Den var mörk och gammal. Väggarna var tunna. Jag kunde höra mina grannar prata på nätterna, men den var min. Jag köpte en liten säng och ett billigt bord. För första gången kände jag mig vuxen. Varje månad använde jag min lön försiktigt. Lite pengar till hyran, lite pengar till mat. Resten skickade jag till mina föräldrar. Jag skrev brev till dem. Jag mår bra, skrev jag. Staden är trevlig. Mitt jobb är bra. Men det var inte helt sant. Staden var ensam. Och herr Andersson skrämde mig. På jobbet tittade han knappt på mig. Han gav mig papper och sa: kopiera det här. Eller arkivera det här. Eller hämta kaffe till mig. Jag trodde inte ens att han visste vad jag hette. För honom var jag bara ännu en anställd. Men jag accepterade det. Jag hade en anledning att fortsätta. Sedan en eftermiddag ringde min syster mig. Hon grät. Emilia, sa hon, pappa är mycket sjuk. Hela min kropp blev kall. Vad har hänt? Hans hjärta, sa hon. Han behöver en operation. Den kostar mycket pengar. Jag satte mig långsamt ner. Hur mycket? Hon berättade summan. Det var mer pengar än jag någonsin hade sett. Jag öppnade min bankapp. Det fanns nästan ingenting. Bara tillräckligt för hyran och lite mat. Men jag älskade min pappa. Jag kunde inte låta honom dö. Jag ska skicka pengar, sa jag. Säg åt läkaren att hjälpa honom. Först gick jag till banken och bad om ett lån. De nekade mig. Jag var för ung. Min lön var för låg. Den kvällen satt jag i min lilla lägenhet och såg mig omkring. Jag var tvungen att välja, betala hyran eller rädda min pappa. För mig var det egentligen inget val. Jag skickade alla mina pengar hem. Varenda krona. Min pappa opererades. Han överlevde. Min familj grät av glädje. Du räddade honom, sa min mamma. Du är vår ängel. Jag log i telefonen. Men när samtalet var slut grät jag ensam. Jag hade inga pengar kvar. Några dagar senare knackade min hyresvärd på min dörr. Hyran, sa han. Jag är ledsen, viskade jag. Kan jag betala senare? Nej, sa han. Betala nu eller flytta. Jag bad honom, men han brydde sig inte. Den kvällen packade jag min väska. Jag lämnade nyckeln på bordet. Sedan gick jag ut. Jag hade inget hem. Jag berättade det för ingen. Inte för mina föräldrar. Inte för mina arbetskamrater. Jag skämdes för mycket. Jag hade fortfarande min gamla bil.
Den var liten och obekväm, men den hade ett tak, så jag började sova i den. Varje morgon vaknade jag före soluppgången. Jag hade ont i ryggen. Jag hade ont i nacken. Jag körde till en bensinstation. Jag tvättade ansiktet på toaletten. Jag borstade tänderna. Jag bytte till mina arbetskläder. Sedan tittade jag mig i spegeln och viskade: Du klarar det här, Emilia. Ingen vet. Efter det åkte jag till jobbet. Jag log mot alla. Jag svarade i telefon. Jag skrev dokument. Jag gjorde kaffe åt herr Andersson. Men jag var hungrig. Jag hade inga pengar till lunch. När mina arbetskamrater gick ut för att äta stannade jag vid mitt skrivbord. Emilia, är du inte hungrig? Frågade de. Jag log. Nej, jag åt en stor frukost. Det var en lögn. Jag hade inte ätit någonting, bara vatten. Vatten var gratis. Jag levde så i 2 månader. Det var vinter. Varje natt kändes min bil kallare än is. Jag hade 2 gamla filtar, men de räckte inte. Mina händer skakade. Mina fötter gjorde ont. Ibland kunde jag se min egen andedräkt i den kalla luften. Jag var alltid trött. Mina ögon såg röda ut. Mitt ansikte blev smalare. Mina kläder började hänga löst på kroppen. Sedan kom den dag då min kropp inte orkade längre. Jag satt vid mitt skrivbord när herr Andersson bad om en dokumentmapp. Jag reste mig snabbt. Men plötsligt började rummet snurra. Det kändes som om huvudet blev tomt. Mina ben blev svaga. Sedan föll jag. Allt blev svart. När jag öppnade ögonen låg jag inte längre på golvet. Jag låg på soffan inne på herr Anderssons kontor. Han stod bredvid mig med ett glas vatten. Hans ansikte såg bekymrat ut. Emilia, sa han mjukt. Är du okej? Jag försökte sätta mig upp. Förlåt, herr Andersson, sa jag. Jag ska gå tillbaka till arbetet. Nej, sa han. Du svimmade. Hans röst var inte arg. Den var vänlig. Han tittade på mig en lång stund. När åt du senast? Jag tittade ner. Jag ville ljuga. Men jag var för trött. Jag minns inte, viskade jag. Emilia, sa han. Vad är det som händer? Den frågan krossade mig. Jag började gråta. Jag hade varit stark för länge. Jag hade varit kall, hungrig och rädd för länge. Jag skickade alla mina pengar till min familj, sa jag genom tårarna. Min pappa behövde en operation. Jag hade inget val. Herr Andersson satte sig bredvid mig. Han avbröt mig inte. Han bara lyssnade. Sedan frågade han, var bor du? Jag blev tyst. Emilia, sa han. Berätta. Jag blundade.
I min bil, viskade jag. Han stirrade på mig. Utanför fönstret föll regnet. Himlen var mörk. Du sover i din bil, frågade han. I det här vädret? Jag nickade. Jag har filtar, sa jag snabbt. Jag klarar mig. Han reste sig och gick tvärs över rummet. För ett ögonblick trodde jag att han var arg på mig. Snälla, sparka mig inte, sa jag. Jag kan fortfarande arbeta, jag lovar. Han vände sig om mot mig. Sparka dig, sa han. Emilia, jag är inte arg på dig. Jag är arg på mig själv. Jag såg dig varje dag, men jag såg inte din smärta. Sedan tog han sin rock. Hämta dina saker, sa han. Vart ska vi? Frågade jag. Till din bil, svarade han, och sedan till mitt hus. Ditt hus? Frågade jag. Ja, jag har 5 sovrum och jag bor ensam. Du kan inte sova ute längre. Jag skakade på huvudet. Nej, herr Andersson, det kan jag inte. Du är min chef. Och du är en människa, sa han. Det kommer först. Han förklarade att jag bara skulle bo i gästrummet tills jag hade sparat tillräckligt med pengar för en ny lägenhet. Sedan log han lite. Och det är en order. Den kvällen följde jag efter honom i min gamla bil. Hans hus var stort och tyst. Det fanns en trädgård framför huset. Inne var det varmt. Det luktade rent som trä och nytvättade lakan. Han visade mig ett rum på övervåningen. Där fanns en mjuk säng, ett stort fönster, ett rent badrum med varmt vatten. Det här är ditt rum, sa han. Här är nyckeln. Jag stod där och kunde inte säga något. 1 timme tidigare hade jag sovit i en iskall bil. Nu hade jag ett riktigt rum. Varför hjälper du mig? Frågade jag. Herr Anderssons ögon blev sorgsna. Min dotter bor långt härifrån, sa han. Om hon hade problem skulle jag vilja att någon hjälpte henne. Den natten tog jag en varm dusch. Jag åt middag med honom. Kyckling, grönsaker och varm soppa. För mig smakade det som den bästa maten i världen. Sedan lade jag mig i den mjuka sängen. För första gången på flera månader kände jag mig trygg. Och jag sov hela natten. Det var för 6 månader sedan. Sedan dess har mitt liv förändrats. På kontoret är herr Andersson fortfarande min chef. Jag kallar honom herr Andersson. Han ger mig arbete. Vi uppför oss professionellt. Ingen känner till vår hemlighet. Men efter jobbet är allt annorlunda. 5:00 går vi. Vi kör till hans hus. Jag lagar middag eftersom jag tycker om att laga mat. Soppa, ris, pasta.
Han säger alltid: "Det här är väldigt gott, Emilia. Det är skönt att inte äta ensam." Vi pratar under middagen. Han berättar om affärer. Han ger mig böcker. "Du är smart", säger han. "Du borde lära dig mer. Du borde inte vara assistent för alltid." Så jag studerar. Jag läser varje kväll. Ibland tittar vi på en film. Ibland skrattar vi. Hemma är han inte skrämmande. Han är snäll. Nästan som en pappa. Han har en hund som heter Buster. Buster följer mig överallt. Jag går promenader med honom i trädgården. För första gången på länge känner jag att jag hör hemma någonstans. Men på jobbet började folk lägga märke till saker. En dag kom Sara, en arbetskamrat som aldrig hade tyckt om mig, fram till mitt skrivbord. "Jag såg dig igår", sa hon. Mitt hjärta hoppade till. "Var?" frågade jag. "I herr Anderssons bil. Varför var du med honom?" Jag svalde. "Han behövde hjälp med några dokument", sa jag. "Det var ett brådskande möte." "Klockan 6 på kvällen?" frågade hon. Jag nickade. Hon log på ett elakt sätt. "Du spenderar mycket tid med honom. Är ni tillsammans?" "Nej", sa jag snabbt. "Han är bara min chef." Hon skrattade. "Visst, var bara försiktig. Folk pratar." Efter det blev viskningarna värre. När jag gick in i lunchrummet blev människor tysta. De tittade på mig. De viskade. De trodde att jag var med chefen av fel anledning. Jag ville berätta sanningen. Jag ville säga: jag var hemlös. Han hjälpte mig. Men jag kunde inte. Jag skämdes. Jag ville inte att de skulle veta att jag hade sovit i en bil. Så jag förblev tyst. Jag hade en varm säng nu. Men på jobbet kände jag mig ensam igen. En kväll stod jag i herr Anderssons kök. Jag skar lök till middagen. Men löken var inte den verkliga anledningen till att jag grät. Jag grät för att jag var trött. Trött på viskningarna. Trött på blickarna. Trött på att människor trodde dåliga saker om mig. Herr Andersson kom in i köket och stannade. "Emilia", sa han, "vad har hänt?" Jag torkade snabbt bort tårarna. "Ingenting", sa jag. "Det är bara löken." Han tittade noga på mig. "Nej", sa han. "Det är inte löken. Sätt dig ner." Vi satte oss vid köksbordet. En stund kunde jag inte säga något. Sedan berättade jag sanningen. "Det är människorna på jobbet", sa jag. "De tror att jag är din flickvän. De tror att något fel händer. De hatar mig." Herr Andersson suckade. Hans ansikte blev allvarligt. "De är dumma", sa han.
Jag borde flytta, viskade jag. Jag har sparat lite pengar nu. Jag kan hyra ett litet rum. Kanske slutar skvallret om jag flyttar. Men mitt hjärta gjorde ont när jag sa det. Jag ville inte lämna huset. För första gången på länge kände jag mig trygg där. Jag hade varm mat, ett rent rum, en vän. Herr Andersson var tyst en stund. Sedan sa han: Emilia, du får lämna om du vill, men lämna inte på grund av dumma människor. Jag tittade på honom. Du har inte gjort något fel, fortsatte han. Jag har inte gjort något fel. Du behövde hjälp. Jag hade plats. Jag var ensam. Du var ensam. Vi hjälpte varandra. Det är inget att skämmas för. Hans ord rörde mitt hjärta. Sedan sa han: Du är smart, du lär dig snabbt. En dag kommer du inte längre att vara assistent. Du kommer att bli en ledare här, men du får inte fly. Jag andades långsamt. Han hade rätt. Varför skulle jag gömma mig när jag inte hade gjort något fel? Okej, sa jag. Jag stannar. Herr Andersson log. Bra, nu äter vi middag. Nästa morgon gick jag till jobbet med huvudet högt. Sara tittade på mig och viskade till en annan kvinna. Den här gången tittade jag inte ner. Jag gick fram till hennes skrivbord och log. God morgon, Sara, sa jag. Här är rapporterna. Hon såg förvånad ut. Jag gick tillbaka till arbetet. Från den dagen arbetade jag hårdare än tidigare. Jag lärde mig allt jag kunde om företaget. Jag studerade rapporter. Jag observerade möten. Jag läste böckerna som herr Andersson gav mig. Sakta började han ge mig mer ansvar. 6 månader senare hölls ett stort personalmöte. Alla var där. Herr Andersson stod längst fram i rummet. Jag har ett meddelande, sa han. Vi behöver en ny projektledare. Människorna såg sig omkring. Den här tjänsten kräver hårt arbete, fortsatte han. Den kräver fokus, ärlighet och någon som jag kan lita på. Rummet blev tyst. Sedan sa han: Den nya projektledaren är Emilia. Under 1 sekund rörde sig ingen. Sedan började några människor applådera. Men Sara reste sig plötsligt. Herr Andersson, sa hon högt, är det här verkligen rättvist? Alla vet varför hon fick jobbet. Vi vet att hon bor med dig. Rummet blev helt tyst. Mitt ansikte blev hett. Alla tittade på mig. Hemligheten var avslöjad. Jag ville försvinna. Men herr Andersson skrek inte. Han tittade lugnt på Sara. Ja, sa han. Emilia bor i mitt hus. Människorna drog efter andan. Sedan fortsatte han. Hon bor i mitt gästrum.
Och om ni vill veta varför ska jag berätta. Han vände sig mot mig. Han väntade. Han ville inte berätta min historia utan mitt tillstånd. Mina händer skakade, men jag nickade. Det var dags. Herr Andersson tittade på personalen. Emilia kom till den här staden med nästan ingenting. Hon arbetade här i 2 år. Hon skickade sina pengar hem för att hjälpa sin sjuka pappa. Hon räddade hans liv, men hon förlorade sin lägenhet. Rummet blev mycket tyst. I 2 månader, sa han, sov hon i sin bil under vintern. Hon kom till jobbet hungrig, frusen och trött. Men hon log fortfarande. Hon gjorde fortfarande sitt arbete. Hon klagade aldrig. Ingen sa något. Jag fick veta det efter att hon svimmade på mitt kontor, sa han. Jag erbjöd henne ett gästrum eftersom hon behövde hjälp. Inte på grund av romantik, inte på grund av favorisering, utan för att hon är en människa. Sedan tittade han runt i rummet. Och under de senaste 6 månaderna har Emilia studerat varje kväll. Hon har lärt sig det här, företaget bättre än många människor här. Hon har förtjänat den här tjänsten. Han vände sig mot Sara. Har du någon annan fråga? Sara satte sig långsamt ner. Hennes ansikte var rött. Förlåt, viskade hon. Efter mötet kom människor fram till mig. En kvinna sa, jag visste inte det, Emilia. Du är väldigt modig. En annan sa, grattis, du förtjänar det här. För första gången kändes deras ord äkta. Den kvällen åkte jag hem med herr Andersson. Tack, sa jag tyst. Han log. Du har förtjänat det. Jag bor fortfarande i hans hus just nu. Jag sparar pengar. Snart ska jag hyra en egen bostad. En dag ska jag köpa mitt eget hem. Jag kommer att sakna våra middagar. Jag kommer att sakna Buster när han springer runt i trädgården. Och jag kommer att sakna den lugna tryggheten i det huset. Men herr Andersson och jag kommer alltid att vara vänner. Livet är märkligt. När jag sov i min kalla bil trodde jag att mitt liv var över. Men egentligen var det början på ett nytt kapitel. Jag lärde mig att det inte är en svaghet att be om hjälp. Jag lärde mig att det fortfarande finns goda människor. Och jag lärde mig att hårt arbete kan förändra ditt liv. Jag heter Emilia. Jag bor i min chefs hus, i gästrummet. Och jag skäms inte längre. Jag är stolt över min historia. Om du kämpar just nu, ge inte upp. Kanske känner du dig ensam. Kanske känns ditt problem för stort. Men det finns alltid hopp. Det finns alltid en ny morgon och ibland kommer hjälpen från den person du minst förväntar dig. Fortsätt kämpa. Ditt liv kan fortfarande förändras.
Tack för att du tittade på hela berättelsen. Dagens svenska ord är hopp. Det betyder hope. Skriv en enkel mening i kommentarerna med ordet hopp. Till exempel, Emilia förlorade aldrig sitt hopp. Eller, hopp kan hjälpa oss att fortsätta. Berätta också, tycker du att herr Andersson gjorde rätt som hjälpte Emilia? Ja eller nej? Skriv ditt svar i kommentarerna. Om den här berättelsen hjälpte dig att träna svensk hörförståelse, prenumerera gärna på Swedish Tales för fler enkla svenska berättelser. Fortsätt lyssna, fortsätt lära dig och vi ses i nästa berättelse.